Hey, jag heter Nick Agrian. Jag ska gå igenom matematik 5001 om matematik basic. Ska introducera den och jag ska försöka att gå igenom hela boken. Men det här är början då. Det är baserat i matematik 5000 som sagt. Och i boken så har ni sex kapitel. Om vi tittar på innehåll i boken så har vi kapitel 1, handlar om aritmetik eller om tal. Kapitel 2 handlar om procent. Kapitel 3 handlar om algebra. Kapitel 4 handlar om geometri. Kapitel 5 handlar om sannolikhetslära och statistik. Sen kapitel 6, grafer och funktioner. Egentligen, dessa tre, kapitel 1, kapitel 2 och kapitel 5, de är relaterade med varandra. Relaterade. De är nästan handlar om tal egentligen. Så i aritmetik finns bruttal och decimaltal och i kapitel 2 procent. Det vet ni redan att de är nästan lika. Sannolikhetslära, chanser och möjligheter, det är exakt också samma som nästan lika som procent. Kapitel 3, kapitel 6, de är algebra, bägge två. Så de är mycket nära varandra. Kapitel 4 som sticker ut då. Men allting som ni har lärt er i kapitel 1 till 3 kommer ni att använda i kapitel 4. Ska vi titta på kapitel 1 direkt då. Vi skulle vilja säga också välkommen hoppas att ni kommer att trivas och titta på mina genomgångar. Det här är kapitel 1, introduktion. Handlar om det. Och vi ska se vad finns i kapitel 1. Kapitel 1 har många delkapitel. Det första handlar om positiva tal. Andra är negativa tal. Tredje tal i bruttform som jag har berättat innan. Tal i potensform, problemlösning då. Och det finns några delavsnitt i varje delkapitel. I varje kapitel så hittar ni en sammanfattning och en fråga, kan du det här? Många begrepp som ni måste kunna. Om ni säger att nja, det kan jag inte, så det är bra att titta igenom en gång till boken eller genomgångarna. Och sen kommer diagnos. Och sen kommer blandade övningar i kapitel 1. Varje kapitel finns sådana. Så jag hoppas att ni kommer att titta, fortsätta titta. Du kommer att fortsätta titta på mina genomgångar och även lösa uppgifterna. Lycka till! Vi ses snart. Nej, jag är tillbaka direkt nu då, därför att jag har glömt att säga att det finns centralt innehåll. Varför måste ni lära den här kapitel? Det står här, centralt innehåll i Skolverkets kursplanen då. Metoder för beräkningar med tal skrivna i olika former. Primtal, delbarhet och olika talbaser. Det är viktigt. Strategier för problemlösning. Matematiska begrepp och metoder i situationer kopplade till samhällsvetenskap, ekonomi, vardags- och samhällsliv. Så om du läser samhällsvetenskap, ekonomi, men tyvärr ni läser också några kan använda den här boken som de som läser esteter. Så jag hoppas att man kan hitta också. Men ja, vardags- och samhällsliv i alla fall ingår i alla ämnen eller alla program. Vi ses snart.